Välkomna tillbaka till mig och min lilla hörna. Den här videon är ett betalt samarbete med Temu och jag har fått hem två stycken, ett litet och ett superstort, alltså, kolla på det här paket som jag tänkte öppna nu och visa er. Det är mycket kläder, men några av sakerna här inne är sånt som jag tänkte ge till mina barn. Ni vet, det finns ju såna här fina korgar som man kan ge bort med olika, eller som har massa smått och gott i sig. Så jag tänkte att jag skulle lägga de sakerna i såna korgar och ge till mina barn. Åh, de ska bli glada! Men innan jag börjar öppna så skulle jag bara vilja påminna om att prenumerera så att ni inte missar några videor i framtiden. Men frågan är, ska jag börja med det lilla eller det stora? Jag tror jag öppnar den lilla först. Det blir nog lättast, eller hur? Jag kan driva upp den. Okej, i den här verkar det bara vara kläder. Så vi börjar med den här. Det är en... Ni vet när man har en tjockare tröja på sig oftast. Så har man ju ibland så att det sticker ut både här uppe och här nere. Men som en skjort. Man ser att det är en bit av en skjorta här nere. Och det här är en sån. Ni ska få se vad jag menar. Kolla! Det är som en kjol liksom som man tar på sig. Jättesnyggt. Och så har man ju en tjockare tröja över. Så det är det. Då har man liksom inte skjorta på sig. Men folk som ser den kommer ju tro att man har på sig en skjorta. Så den är ju supersöt. Jag är jättetaggad på att prova den här. Det är så bra när man har... när man kanske inte orkar ha på sig för att det blir för varmt eller något så här. Så då har man bara den på sig och en tröja. Perfekt ju. Vad har vi mer här i? Ska vi se om det var mer här i. Nej. Kastade ner om golvet, eller hur? Det här är, mina vänner, en, vad heter det? Det heter slipover, tror jag. Nu ska vi se om vi får upp den här. Åh. Kolla vad mysig! Alltså den är så söt! Kolla, det är en sån här, ja men det är en slipover med två fickor här. Som jag tycker kommer vara så fin att ha i både höst och vinter. Nu i och för sig inte så mycket kvar på hösten, men jag kommer typ bo i den här tror jag i vinter. Hur söt! Älskar den. Så, vad säger ni? Ska vi öppna den här stora härliga saken? Jag orkar inte, den är så stor. Det här kommer bli så kul. Tror ni att jag får upp den här med bara händerna? Vet ni, jag tror att jag ska... Jag har gömt en sax här bakom. Försöka lite försiktigt att få... Och öppna med sax. Jag kan få lite så här stress när jag ser videor när de har en kniv och bara köttar rätt över. Alltså nej, jag hade aldrig klarat av att göra det. Men jag gör lite försiktigt här med saxen. Okej, bort med saxen. Nu ska ni få se hörni. Jag ser direkt att det är någonting hårt. Det här är någonting då för min 9-åriga son som gillar att sitta och gamea tillsammans med sina kompisar. Och jag tänkte att det här kommer vara perfekt att ge han i en sån här korg. Kolla! Det är en mikrofon. Så den är väl inte ihopsatt nu, men jag tänker att jag visar den då. Kolla där! Hur bra? Jag tror han kommer bli jätteglad, tror inte ni? Ställer vi den där. Sen har vi då... Gud, jag måste flytta på den där. Åh, ska jag få plats? Här har vi en klänning, tror jag. Kolla på den här. Ni ska bara veta hur mjuk den är, alltså. Ska vi se vad som är bak och fram. Något som jag har, det måste jag tipsa er om. Hur man, om det inte finns någon lapp här uppe eller något sådär. Hur man vet att
eller åt vilket håll en tröja eller en klänning eller så här ska vara åt, så har jag ett tips till er att den här lappen som visar hur med tvättråd och så här, den är nästan i, alltså nästan alltid i 99% av fallen så sitter den här på vänster sida av plaggen. Så att om du är osäker så kan du titta på den, för den avslöjar åt vilket håll man ska sätta på sig grejerna helt enkelt. Men nog om det, kolla på den här! Oh, hur söt! Så ni ska bara känna hur mjuk den är. Jag måste visa, kolla. Oh, den är hur söt som helst. Och den kommer jag också bo i vinter. Ni vet när man har ett par svarta strumpbyxor eller ett par svarta leggings eller så. Och ett par varma sköna skor. Ja. Det kan inte bli mer perfekt helt enkelt. Så den lägger jag där. Ja, alltså jag är så exalterad. Det är som julafton. Här har vi, det är också en klänning. Fast den är grön. Nej. Åh, och den är också så här supermjuk och härlig. Kolla på den. Åh, den är perfekt att ha. Typ till, ja men till jul. Man, alla kanske inte vill ha rött på sig eller så här, och vara julig eller känna sig julig. Men då kan man ju, eller då är det bra att man kan ha på sig någonting grönt, för det är ju ganska juligt också, eller hur? Ska vi se, fortsätter jag med öppningen. Åh, oh, den här hörni är en tröja. Kolla. Åh, oh, den är så söt med de här volangerna, både här, alltså runt halsen och ner, och sen ärmarna, och så ser den ut. Jag tycker den är supersöt. Och det är ju bra ifall ni skulle vilja prenumerera, för då jag kommer ju lägga ut lite outfitsvideos med de här kläderna, så att ni kan få se hur kläderna sitter på. Och det är jättebra. Så glöm inte att prenumerera. Okej, kan ni gissa vilken färg som kommer härnäst då i lilla påsen, i den lilla påsen? Oh, grön! Men en liten annan typ av grön. Ser ni, den här är lite mer dämpad och den här är lite mer klar och mer kontrastig, eller vad man ska säga. Och det här är en kofta som, ja, oh, alltså tänk att ha på sig den här. Och bara, känna värmen i vinter. Alltså om det är någonting som jag inte tycker om, så är det, alltså jag har inget problem med att det är kallt ute eller så. Man skulle kunna säga att jag hatar kyla, men jag hatar inte kyla, men jag hatar att bli kall. Så jag är så här, ull, varma kläder, stickat. Alltså det är typ den jag lever i på höst och vinter. Men så här ser alltså den ut. Den är lite längre. Den är jättehärlig och gosig. Och jag älskar färgen. Visst, så himla fin. Nu får jag nästan inte plats här uppe med mitt lilla berg. Vi får hoppa vidare. Hörrni, det finns en hel del grejer kvar här inne. Jag hoppas ni är beredda på mer. Nu ska vi se, det finns någonting blått, någonting svart, någonting vitt. Ska vi se, det har inte kommit upp något, eller jag har inte visat någonting än som jag tänker ge till min dotter. Men det kommer, vänta ni bara. Här är en klänning. En stickad klänning, kan ni tänka er? Alltså så himla gosig, kolla på den här. Va? Och så härlig och mjuk och jag älskar det här. Vad är det här heter? Det är cable knitted, alltså kabelstickad tror jag det heter. Och så är det så fint med alla de här knapparna hela vägen ner. Så att den är lite, ser ni det? Den är lite smalare här, alltså så att den sitter åt över rumpan och låren. Och sen är den lite vidare eller lite lösare här uppe. Jag tänker att det kan vara jätte, eller det kommer vara jättefint. Så känner man sig lite mysig och härlig. Även fast man ser
fin ut liksom. I en klänning bara sådär. Stickad klänning. Perfekt. Nu ska vi se. Nu måste jag liksom ta fram någonting. Eller undrar om det bara är... Nej, vi ska se. Vi tar den här. Oh, någonting svart hörni. Det här är en klänning. Alltså. Nej men förlåt. Men jag älskar... stickade klänningar och den här, nu ska vi se vad som är bak och fram på den här. Där är vänster, då är det åt vänster. Samma stil som den här vita och gröna, men svart som ni kan se. Och jag tänker att det här kan vara fint med, man kan ju köra helt svart, men om man har ett par svarta strumpbyxor eller så och någon annan färg på skorna eller stövlarna liksom. Kanske brun eller ja, ljus, beige, vit kanske. Kan vara himla fint. Och bryta av lite så att inte allt är svart liksom. Men så där har vi den här. Åh, alla de här är så himla mjuka och gosiga. Alltså ni skulle egentligen känna hur mjuka de är. Åh, då skulle ni vilja ta på er dem på en gång. Jag lovar. Den får ligga här bredvid mig. Så där. Här har vi någonting till min 10-åriga dotter. Gud, det är bra att jag står och tasslar så här medan jag pratar. Ni får ursäkta. Ibland går inte alla hästar hela... Ibland går alla hästar inte hela vägen upp. Ibland går hissen inte hela vägen upp. Eller ibland finns inte alla hästar in. Varför säger jag hästar? Ibland går inte hissen ända upp. Eller... alla hästar är inte hemma. Visst är det så man säger? Alltså, ursäkta mig, men jag är ju lite virrig ibland. Men här, kolla! Alltså, hon kommer bli så himla glad för den här. Visa vad det är. Det är en jumpsuit! Med bara ett ben. Nej, men med två. Så den är så här gosig och härlig. Och sen har den två små... söta öron på sig så här. Om man tar på sig det så ser det liksom ut så här. Gulligt va? Hon har faktiskt ingen jumpsuit så jag tänkte att det är perfekt att ge henne så här i en höst- och vinterkorg. Nu kanske den är lite stor på henne så att mamma kan låna. Nej men då kan hon ha och växa i tänker jag. Och det är faktiskt mycket mysigare om den är lite större än om den är för tajt liksom. För man vill ju bara gosa in sig. Så där var den. Åh, den blir jättelång. Ska bara vika ihop den här lite fint. Sen är det mycket kläder hörni. Men det kommer resultera i många outfit-videos. Som jag hoppas att ni vill titta på. Den här lilla söta saken är jättesmidig. Nu ska jag inte hålla på och prassla medan jag pratar. Nej men det är någonting som, den är lite hemlig. Man kan gömma grejer i den och ja, folk tror att det är bara en sak eller att den har ett syfte. Men det finns en hidden agenda eller vad säger jag. Nej men den... jag ska visa. Kolla. Det är en scrunchie. Men. Ta-da! Nu vet jag inte om ni ser. Men. Den har ett blixtlås här. Eller en dragkedja. Så att här i kan man gömma så här hemliga grejer. Man kan gömma kanske någon nyckel. Eller tuggummi. Eller jag vet inte vad man har som 10-åring liksom. Så då stänger man där så är det ingen som vet att det ligger saker där i. Kolla. Hur bra. Det här skulle jag vilja ha i en korg. Nu ska vi se. Ta ut den och sen tar ut den här på samma gång också. Och det är lite som den förra jag visade. Men det är vanliga scrunchie. Utan hemliga fast liksom. Så det är beige, brun, lite så här gräddvit, gråbeige och svart.
bra att ha och bra för håret som inte sliter så mycket. Just det, nu är det här. Det här är ett par leggings. Som är, så kolla. Det är såna här med, det är som päls inuti. Nej men ett par varma och sköna leggings att ha när det är kallt ute. Perfekt, eller hur? De tycker jag är, förlåt, de här är till mig. Jag glömde poängtera det. Men de här kommer jag bo i också. Sommar höll jag på att säga, i vinter. För att de är så här varma och sköna. Då kan man ju vara stylish utan att frysa liksom, vilket är perfekt. Kolla. Skitmysiga. Ska vi lägga dem då? Vi lägger dem där. Nu tror jag det bara är en sak kvar och jag har sparat det bästa till sist. Hola! Nu undrar ni kanske vad är nu detta? Det här är då till min kära lilla dotter. Hon har önskat sig en sån här jättelänge och vi ska se vad jag gjorde med sexen. Den väger en hel del alltså. Grisa. Nu kör vi. Oj, du pyser. Alltså hörni, nu kommer den. Kolla på det här. Det är en filt såklart. Alltså, den är så gosig. Kolla på den. Måste visa. Kolla. Den är alldeles så här. Det är som, vad ska man säga, kaninpäls nästan. Så himla mjuk och gosig. Så kolla. Ah. Hon kommer bli så himla glad. Eller så behåller jag den själv. Jag har inte bestämt mig. Nej. Självklart ska hon få den. Men så vad tycker ni? Det här är de sakerna som jag fick ifrån Temu och jag är super super nöjd. Jag tänkte att jag skulle göra några videor och visa er sakerna på. Men det här var allt för den här gången och jag hoppas att ni har gillat min video och vill prenumerera och se mer utav mig och mina saker. Nej men hoppas att ni har en bra dag så ses vi snart igen. Hejdå!